Vasaaduttiin ennen. Pappa är försvunnen. Vad är det? Då vad borde jag ha sagt? Du som jag sa, hur länge han har varit försvunnen? 5 dagar. Jag önskar att det var mamma som var försvunnen och inte pappa. Min gamla moster var inte med! Hur är det? Ja, du är för mager. Idag torsdag ringer du mig. Jag har inte ringt dig. Nej, du hade aldrig att ringa mig. Men 5 dagar senare! Vi har hittat din far, han är död. Räcka. Tack ändå. Du har kostym på din fars begravning. Du ser ut som assistenten till en trollkarl. Ja, var ska jag ställa den här? Var som helst. Min man var en alkoholist av världsklass i över 50 år. Du är drogmissbrukare. Några dagar sedan då att jag ska vara pappas favorit. No, det stämmer inte. Du var inte hans favorit. Det var jag.